Jaha, nu är vi inne på vinmässan, vin i Västerås. Och vi har köpt lite några snittar. Och så gick Maria för att köpa lite vin. Och här inne är det så hög ljudvolym, men det var inte så varmt, så jag blir så varm. Klarar inte av sådana här ställen. Det var ju likadant för 2 år sedan, då höll jag på att svettas ihjäl, då var det så varmt ute. Det är ju inte nu som tur är, men ändå vet du. Oj, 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 vad varm jag är. Jag fick lov att sätta upp håret, eftersom det är dyngsurt nästan. Oj, oj, här ska jag visa. Det är vin på nätet också. Man beställer och sen hämtar man på bolaget eller? Det vet jag inte. Jag hade så bråttom. 149, det är ju precis. Det kan man definitivt. Det kan man. Jag tar inte med det på sex. Nej. Nu är vi färdiga. Klockan är 20:20. Nu sitter vi på bussplatsen och väntar. Ja, det var jättemysigt det där. Inte alls så trångt som för 2 år sedan. Men det var en lördag. Så att jag tror att det är mer folk än lördag faktiskt. Ja. Vi käkade ju lite grann några såna här snittar. Och så köpte jag med mig en tapaspåse. Jag ska visa. Ska visa vad det var. Oj, 20 kronor. Oliver, du ska se. Prosciutto crudo, rödvinsalami, Milano, salami, pecorini. Pecorino, extra oliver och kronerskocka med parmesan. Åh, vad gott. 100 kronor. Det här är lite att bromsa på. Härlig dag att åka ut på sjön. Här är dag. Nu är vi i lä. Känns inte som att det blåser någonting, men det blåser ju därifrån eller. Blåser in från England. Hittar du grodan? Ja, jag ser den. Du ser grodan? Vad bra. Ja. Här älskar jag att sitta. Sitta här på trappen. Tittar ut över vattnet.
för vågornas kluckande. Ser lite båtar. Det här är min plats på jorden. Får man gå försiktigt här nu så man inte... Mm. Nej men hej grodan. Hej. Oj vad den hoppade. Ja. Hej. Hej då stugan. Ses nästa år. Och den här färgen på vassen mot himlen. Tar vi långa? Det blåser inte så mycket där. Nej. Ja, hörni. Och där avslutar jag min helgvlogg. Och ja, jag är rejält trött efter den här helgen. Det har varit mycket som har hänt, roliga grejer, men jag är trött. Skönt att det är måndag morgon så jag kan vila upp mig lite grann på jobbet. Okej, tack för att ni tittade och ha det så jättebra så ses vi nästa gång. Hej då!